Hej och välkomna till det första avsnittet i den här webbinarieserien där vi pratar om vad som händer i vår omvärld och vad du och ditt företag bör göra för att agera på det. Vi på Claremont, vi tror på vikten av ett utifrån och in-perspektiv när vi är ute hos olika företag och hjälper dem att utvecklas. Det handlar om att förstå dina slutkunder, vad de vill ha för upplevelser och vad du har för möjligheter i ny teknik som kommer och nya affärsmönster som utvecklar sig omkring dig. Därför så jobbar vi med framtidsanalys. Dels för att lyfta oss själva, sprida kompetens till våra medarbetare så att vi kan vara den pålitliga rådgivaren. Men också för att vi ska ha en kunskapsbas och stå startklara när vi kommer ut i diverse strategiuppdrag och innovationsuppdrag. Det är fantastiskt inspirerande att titta långt in i framtiden och drömma om hur det kommer att se ut. Men vi har fokus på de närmaste 3-5 åren som är många företags närmaste strategiperiod. Och därför så sitter vi i ett tvärfunktionellt team som vi kallar för Future at Claremont. Där vi har olika kompetenser så att vi ur olika perspektiv kan analysera de mönster, de trender som vi identifierar och dra slutsatser av dem. Vi sitter i det här teamet. Jag heter Alfred Girgis och jag jobbar som affärsstrateg och verksamhetsutvecklare. Och jag heter Katja Rantala och jag är UX-are här. Ja. Expert på användarupplevelser, med andra ord. Jag försöker i alla fall. Ja. Men du Katja, ett jätteintressant mönster som vi ser är att många buzzwords som vi har hört talas om väldigt länge nu faktiskt börjar bli påtaglig verklighet. Det handlar om buzzwords som vi har hört talas om så länge att vi har tröttnat på att höra om dem. Men nu så är det dags att vässa öronen igen. För vi ser hur innovativt lagda företag börjar nyttja möjligheterna som kommer i och med dessa buzzwords. Och vi pratar inte bara startups eller techbolag utan företag i alla möjliga branscher. Men du Alfred, vad är ett buzzword? Ett buzzword är helt enkelt en snackis, någonting som det pratas mycket om oavsett om det finns substans i det eller inte. Och det är därför det är så intressant att lyfta på locket och se var finns det substans då? Och det gäller inte allra minst vårt första buzzword, vårt buzzword nummer ett i dubbel bemärkelse. Det handlar om artificiell intelligens, AI, som kommer att slå på alla möjliga branscher. Och det vi kan konstatera kort är att ja, de smarta maskinerna är redan omkring dig. Du, visste du att AI har funnits sedan 60-talet? Nej, det visste jag inte. Det är länge sedan. Att bygga AI-modeller kräver jättemycket datorkraft, jättemycket beräkningskapacitet, jättemycket lagringskapacitet. Så det är först nu som det faktiskt börjar ta fart och det har inte undgått någon. Alla har hört talas om det. Och det är inte heller så konstigt i och med att det finns en fantastisk potential i artificiell intelligens. Det gjordes en studie på Oxford och Yale University där 352 AI-forskare fick frågan när smarta maskiner kan göra mänskliga uppgifter. Och de kom fram till att innan vi dör, om inte vi dör i förtid, så kommer vi kunna se smarta maskiner som kan göra alla mänskliga uppgifter. Alltså inte en robot som ser ut som en människa, en humanoid, som kan göra allt som vi gör. Inte så. Men att det för varje mänsklig uppgift finns en lösning. En smart maskin som kan göra det. Så när vi är gamla och grå så tror de här forskarna att vi kommer kunna bli opererade av en smart maskin. Gud vad läskigt. Ja, det är lite läskigt, ja, men okay. Häftigt ändå. Ja. Något som är lite behagligare är att när vi går i pension så kommer vi kunna läsa en New York Times bestseller som är skriven av en artificiell intelligens. Och redan inom 10 år så kommer vi kunna lyssna på en topp 40 poplåt som är genererad av en AI
se självkörande lastbilar och våra gymnasieungdomar kommer kunna fuska och generera uppsatser med en AI. Vad skönt, för dem alltså. Ja, för dem. Inte så skönt för oss föräldrar kanske. Nej, visst. Men vi på Future at Claremont, vi har ju som sagt fokus på de närmaste 3-5 åren. Visst du att Tetra Pak, de har redan serieproducerat sitt första paket som är designat av en artificiell intelligens. Det visste jag inte. Mm. Och i produktion, så med hjälp av bildigenkänning, så gör de kvalitetskontroller där de förut hade människor som plockade var 10 000 individ och kollade på den för att se om den är hel. Nu så kollar alltså en artificiell intelligens varenda individ i produktion med bildanalys. Så det handlar ju inte bara om att sänka kostnader genom automation, utan det handlar också om att skapa nya värden, höja kvalitet. Och Tetra Pak är ju varken en startup eller en techjätte. Och det behöver man faktiskt inte vara. För det finns väldigt många färdiga AI-komponenter, applikationer som man kan köpa på hyllan. Och de säljs av Google och Amazon och IBM, de vanliga jättarna, men också mindre aktörer som till exempel Loeb. Det är en uppsjö av applikationer och möjligheter. Det handlar till exempel om att konvertera tal till text, tolka text, bilder och ljud, smarta röstassistenter som förväntas bli smartare nu i år. Chattbottar, rekommendationsmotorer, smart prissättning i realtid. Och som i det här exemplet där man kan analysera bilder eller filmer på människor för att detektera beteenden. Det vi tittar på här är The AI Guardsman. Det är en open source-teknik som är utvecklad av Carnegie Mellon University. Och när den detekterar människor så då blir det en vit rektangel kring den personen i bilden. I bilden i mitten ser vi hur den här människan har tagit någonting från hyllan i butiken och tittar sig omkring. Det är ett misstänkt beteende. Rektangeln blir gul. När han stoppar ner den här saken i sin väska, då har han stulit. Rektangeln blir röd. Och det finns företag i Japan som har testat den här tekniken i sina butiker och menar att de har sänkt sina kostnader med, de har sänkt stölderna med 40%. Åh jäklar. Ja, det är ganska markant. Men undrar om det beror på skrämseltekniken, alltså det blir en liten skräck att man blir filmad eller vad det kan vara. Ja, för att ta någon så behöver man ju fortfarande finnas fysiskt i butiken som väktare. Men en mänsklig väktare kan ju inte hålla koll på vartenda individ i en butik där det finns många människor som rör sig. Så är det. En annan teknik som du kan köpa på hyllan är sentiment analysis, som handlar om att tolka mänskliga känslor i bild eller texter. Och ett exempel där är den här bilden där vi ser hur folk har twittrat under presidentvalskampanjen i USA. Den röda linjen är Donald Trump, den blåa Hillary Clinton. Uppåt är positivt, neråt är negativt och linjen i mitten är neutralt. Och vi kan se att det är mindre negativt om Trump än vad det är om Clinton. Och vi vet alla hur det gick i valet. Jag undrar om det uppfattades så under tiden? Jag tror inte att det var så många politiska analytiker som tittade på den här typen av analyser den vändan. Nej, så kan det ha varit också. Mm. Någonting annat du kan köpa på hyllan är styrning av robotar. Som i det här exemplet med en sopsorterare. I bilden längst till höger så kan vi se den lila rutan där en AI har detekterat någonting som är avvikande och ska sorteras bort. Och på så vis så styr den då när sopsorteringsroboten för att plocka bort det. All right. Häftigt. Ja, och allt det här finns alltså att köpa nu på hyllan och börja bädda in i dina digitala tjänster. Och för att ta vara på det här
så behöver du till att börja med veta vilka plattformar som finns där ute som erbjuder dessa och vilka komponenter som finns. Det du också behöver göra är att börja fundera. Hur kan du nyttja de här teknikerna som finns för att vässa dina kunderbjudanden, men också för att vässa dig själv operationellt internt för att kunna pressa priser utåt och öka dina marginaler. Och du kan ju faktiskt också skräddarsy dina egna AI-lösningar. Men då måste du mata den här AI:n med data om samband i din verksamhet eller utifrån din affär. Så du bör också börja titta på hur du kan strukturera ditt data som du i framåt kan mata en AI för att ge den erfarenheter. Och en annan sak som är väldigt viktig här är att tänka etik och samhällsansvar innan lagstiftare och myndigheter gör det åt dig. Oregelbundna affärer regleras sönder. Tänk på att AI är ett område som är oreglerat än så länge. Exempel på affärer som har blivit drabbade, som i och för sig inte har med AI att göra, är Uberpop. Som hade taxiverksamhet utan taxilegitimationer. Eller för inte så länge sedan så kunde vi läsa om TipTap som fick en populär app som fick trubbel med en myndighet här i Stockholm. Så gör din juridiska riskanalys innan du gör dina vägval. Och tänk också personlig integritet, särskilt när du jobbar med bildanalys av människor. Innan mediedrevet går eller du savar ditt digitala rykte. Det låter som bra tips. Mm. Ska vi gå över till nästa buzzword? Ja, vad är det för något då? Det är Internet of Things eller IoT. Och det är ju någonting som vi har hört om länge nu, skulle jag säga. Har du hört om det? Ja, men det är lite luddigt vad det är för något. Ja, jag förstår det. För att det har snackats om länge. Men det handlar ju om uppkopplade prylar. Och det kan ju vara allt från din mobiltelefon då, eller till stora hus och faktiskt hela städer. Så allting som kopplas upp i princip. Mm. Så är det. Och det verkar som att nu börjar den här trenden faktiskt bli mogen. För vi kan se allt fler prylar som blir uppkopplade. Här är ett faktiskt roligt exempel från företaget Bikeep som är ett uppkopplat cykelställ. Mm. Ja, och det här är tanken då att myndigheter och till, ja, andra företag, de kan använda sig av de här cykelställena. Så tanken är då att genom den här plattformen så kan man till exempel använda sitt busskort för att låsa upp sin cykel. Eller kanske utanför biblioteket så kanske det står cykelställ och där kan man låsa upp med bibliotekskortet. Ja, ah, så man kopplar ihop det med företags- eller myndigheters egna system då? Precis. Så okay. Det är man kopplar upp sig där och de har gjort det väldigt enkelt för myndigheter och andra företag att koppla sig mot den här tjänsten. Mm. Ett annat exempel som vi har, det är den här grejen. Vet du vad det är för någonting? Nej, ingen aning. Nej, jag förstår det. Det kan vara svårt att gissa sig fram till vad det här faktiskt är. Men det är en uppkopplad bikupa. Okej. Okay. Ja, och det är ju roligt för att då kan man tänka sig, vad kan man använda en uppkopplad bikupa till? Ja, jo, men det är för att faktiskt fjärrövervaka honungsproduktionen. Så du kan se från ditt kontor eller vad som helst hur bina producerar honung. Så då slipper du gå ut och störa dem så himla ofta. Ja, kommer kanske inte revolutionera mitt liv. Men ett väldigt roligt exempel. Det är ett jätteroligt exempel. Och ett tecken på att det här faktiskt är en mognande trend nu är att stora företag som till exempel Amazon och Tele2 faktiskt erbjuder kunder en IoT-plattform. Ja, alltså kommersiellt i Sverige nu? Kommersiellt i Sverige nu gör Tele2 det. Och det som är bra där, du som företag kan koppla upp dig mot den här plattformen och börja laborera med olika Internet of Things-tjänster. Mm, så det är väldigt roligt. Och en annan grej som vi kan se, det är på de här diagrammen som vi har. Det till vänster visar egentligen tillväxten för IoT.
Alltså, från 2016 till 2020 kan vi se en enorm tillväxt. Vi kan, på den högra sidan där så kan vi se, eller vänstra sidan, förlåt, så kan vi se egentligen marknadsstorleken. Och 2020 så räknar man med att Internet of Things-branschen kommer handla om 400-500 miljarder dollar. Ah, det kommer alltså inte bara vara bikupor. Det kommer inte bara vara bikupor. Det kommer vara mycket mer än så. Och man ser också att de branscherna som man tror att det här kommer växa störst inom, där det finns mest potential, är egentligen smarta städer, industriell IoT, men även uppkopplad hälsovård. Och sen kan vi se också att smarta hem har en ganska stor andel också. Och det kan vi se här, Electrolux släpper faktiskt nu i vår en tjänst med sina uppkopplade köksprodukter. Så du kan stå där faktiskt med kladdiga händer, Alfred, när du bakar. Mm. Och så kommer du på, men fasen, jag har glömt att dra igång ugnen. Då säger du bara, hej ugnen, kör igång 200 grader. Ja, härligt. Ja, eller hur? Och det är lite det vi ser här, att de företag som vi tror kommer lyckas är de som faktiskt kan kombinera hårdvara, mjukvara och digitala tjänster som skapar värde för kunden. Ja, men det är ju otroligt spännande. Men i vilka branscher ser vi saker hända här då? Alla branscher skulle jag säga. Ja. Vi snackar inte bara de här man tänker sig, de här digitala småtjänsterna, utan vi snackar även mer traditionella branscher. Tänk till exempel cement. Okej. Okay. Ja. Det finns företaget Cementa. De har nyligen bloggat om sina idéer kring att gjuta in sensorer i betongen. Så att man kan se till exempel om det uppstår sprickor i betongen eller om armeringsjärnet rostar. Så kan man hålla koll på sin bro helt enkelt och hålla koll på att den faktiskt håller det den ska. Så det finns liksom mycket på gång där. Om man har faktiskt redan sensorer ingjutna i betong som liksom trackar om betongen har torkat eller inte. Så att steget känns ju inte så där jättelångt till nästa nivå då. Ja. Precis, som man redan använder i byggskedet. Varför inte gjuta in sensorer som också används under konstruktionens livslängd och kan ge nya funktioner? Nej, men precis. Ja. Och en annan rolig bransch som är en av de äldre branscherna vi har här i världen, det är ju jordbruket. Det där ser spännande ut. Ja, men det här är superspännande. För att, det här projektet heter Hands Free Hectare och drivs av Harper Adams University i Storbritannien. Och för andra gången har man lyckats skörda en skörd som är helt automatiserad. Ingen inblandning av människor. Inga människor ute på fältet. Inga människor ute på fältet. Och det man gör är egentligen att man har fordon som är självkörande. Så man har en självkörande såmaskin som sår. Man använder drönare för att övervaka skörden till exempel. Så man kan se om det är torrt, hur det växer och vad man ska göra om man ska vattna till exempel. Och sen använder man sig av en självkörande skördetröska faktiskt, som skördar säden. Så att, och det här är andra gången man har gjort det. Vet du vad man har använt säden till? Nej. Man har faktiskt tillverkat gin. Ja, det är ingen dålig användning. Men det är en av världens mest ovanliga ginsorter. Så jag har försökt få tag på en sån flaska. Mm. Men här pratar vi ju mobiluppkoppling. Det är ju ute på fält någonstans. Det gör vi. Mm. Vi snackar 5G. Mm. Och 5G är ju någonting som egentligen är förutsättning för att allt det här ska funka med uppkopplade prylar. För 5G ger ju oss högre hastigheter, stabilare nätverk och också kortare ledtider eller fördröjningar. Mm. Och det som faktiskt är intressant här är ju att Telia räknar med att kunna lansera 5G kommersiellt redan 2020. Nästa år alltså? Nästa år. Mm. Så det här är inte långt bort. Ja, men då förstår man varför det är sån exponentiell tillväxt inom IoT just nu då? Det gör man. Mm. Det är synligt liksom. Det finns ju lite andra företag också som har hakat på den här trenden. Bland annat så Panasonic har partnerat ihop sig med Verisure. Och Verisure, de har en
faktiskt en typ av IoT-plattform där andra företag kan koppla upp sig på. Och då är det Panasonic som har värmepumpar som man nu kan styra med mobilen genom Verisures plattform. Just det, jag har ju faktiskt Verisure hemma som larmsystem. Det är ett av Sveriges mest populära. Ja, eller hur? Mm. Och så du kanske ska koppla upp din värmepump? Jag har tyvärr inte Panasonic. Ah, tråkigt. Däremot så har jag ett lås som är kopplat till det. Du har det? Mm. Ja, för det är ju en ganska traditionell bransch, Assa Abloy. Men de har varit innovativa och skapat ett lås som man kan koppla upp till sitt larmsystem då, med Verisure. Så att man kan låsa upp sitt hem med mobilen. Och det här är jätteintressant för ja, då har ju Assa Abloy och Panasonic inte köpt en IoT-plattform och byggt åt sig själva utan bygger istället på Verisures befintliga IoT-plattform i ett partnerskap. Precis, och det är lite det vi tror att man som företag måste välja lite strategi. Ska man vara infrastrukturpartnern eller ska man bygga själv eller ska man partnera ihop sig med någon helt enkelt? Det tror vi är viktigt att man bestämmer sig. Mm. Mm. Men en annan grej som man också måste tänka på, det är cybersäkerheten. För nu när fler och fler produkter kopplas upp och allt vad det kan vara, desto sårbarare kan vi ju bli. Och olyckor kan ske. Så tänk på säkerheten direkt från början när man börjar utveckla en ny tjänst. Det är jätteviktigt. Mm. Ja, jag har en kompis som är IT-säkerhetsforskare på KTH som berättat att de har ett labb där de jobbar med just IT-säkerhet kopplat till IoT. Mm. Så man ser ju, det är stort, det är viktigt. Och i Kalifornien så har det kommit en ny lag som kräver att om du säljer saker som kräver en inloggning så får du inte längre sälja dem ett standardlösenord. När du plockar dem ur boxen, utan det måste vara unika lösenord eller så ska du som användare få sätta lösenordet första gången du använder saken. Okej, och då ser man ju här, staten är där. Ja, ja. Och förr eller senare så kommer de regleringarna till oss också. Antagligen. Så det är bara att börja tänka på förhand. Ja, det är lika bra. Det blir billigare så. Mm. Men gud vad spännande. Man kan ju göra väldigt mycket. Ja. IoT, det är ju ändå ett luddigt begrepp. Man kan ju koppla upp lite vad som helst. Ja, det ser vi ju. Ett nästa buzzword, open data, är också lite luddigt i kanterna. För det kan också vara ganska olika saker. Jag tror att många har hört begreppet open data, men inte riktigt har kläm på vad det är och hur man kan nyttja det. Och här får vi började en resa för 8 år sedan då det kom ett EU-direktiv med syftet att öppna upp och tillgängliggöra offentlig information. Men nu idag i Sverige så är det fortfarande 12% av alla myndigheter och 38% av kommuner och landsting som inte känner till att den här lagen finns. Det är ju lite ja, och de som känner till den ser att utvecklingen är svag på området. Det har ändå kommit intressanta tjänster utifrån Open Data som Ratsit, Hitta.se, Allabolag.se, Lexbase. Kanske inte bästa exemplet ur ett etiskt perspektiv, men dock. Har du använt appen Res i Stockholm, Katja? Dagligen. Ja, den kan ju vi i Stockholm använda för att planera våra resor med kollektivtrafiken. Mm, och de flesta myndigheterna de publicerar ändå information, men de gör det ganska svårt för tredjepartsutvecklare att nyttja den. Det är svårt att hitta datat, den saknar struktur, det saknas enhetliga standarder och tekniska gränssnitt som gör det effektivt att plocka upp datat och nyttja det i sina tredjepartstjänster. Men nu har det hänt någonting. I höstas så slog den nya digitaliseringsmyndigheten DIGG upp portarna. Och väldigt högt upp på deras priolista är att putta på andra myndigheter och se till att de faktiskt snäpper upp sig vad gäller öppet data. Och Vetenskapsrådet har en liknande uppgift avseende forskningsdata. Okay. Så man kan väl säga att regeringen verkar ha tröttnat på att vänta. Ja, det låter ju som det.
Och även i privat sektor så ser vi hur det öppnas upp data. Det har kommit ett nytt EU-direktiv som innebär att din bank, Katja, har inte längre monopol på din kontoinformation. Utan din bank måste tillhandahålla tekniska gränssnitt och API-er åt tredjeparter som kan skapa lösningar åt dig. Ett exempel på det är den danska budgeteringsappen Spir som plockar data från olika källor som har information om dina kontotransaktioner och samlar ihop dem och presenterar dem för dig för att du ska få kontroll över din ekonomi. Danske Bank som har förlorat sin monopolställning när de tvingas öppna upp sin data. De sätter sig inte i ett hörn och gråter över det utan de har istället tittat på Spir och ser en fantastisk potential där. Och har gjort sin första investering i ett fintechbolag som Spir är. Det de tänker sig är att de ska bygga om Spir till en plattform där olika tredjepartsutvecklare kan koppla upp sig och data kan utbytas. Och så sitter de där som är spindeln i nätet och plockar lite pengar för av alla de här transaktionerna. Så de förlorar sin monopolställning men tar en nyckelposition i en ny värdekedja som skapas. Smart. Och här så kan du ta till dig två saker. Där det ena är att återigen fundera. Vad innebär den här möjligheten för dina kunderbjudanden? Hur kan du nyttja öppen data för att skapa nya värden för dina kunder eller för att vässa hur du jobbar internt? Men också att fundera kring hur värdekedjor ruckas när data öppnas upp. Hur bör du agera när du förlorar kontroll över data som du tidigare haft monopol på? Eller vilka nya positioner kan du tas i nya värdekedjor som skapas när data öppnas upp? Det där är jätteintressant. Ska vi gå vidare till nästa buzzword? Ja, och vad är nästa buzzword? Nästa buzzword är e-handel. Är e-handel ett buzzword? Ja, men jag skulle ändå säga det. Många snackar ju om det i alla fall. Det har varit ett väldigt fokus på e-handel på sistone. Det har varit ett enormt fokus. Och vi snackar om mer e i e-handel. Vad står e för då? E står för elektronik. Ah, automation alltså? Automation och färre inblandade människor i logistiken. Okej, berätta. Ja, men vi vet ju att fler och fler av oss handlar på nätet helt enkelt. Och det finns en uppsjö av e-handlare att välja mellan. Så att vi ser att konsumenter blir mer och mer de blir mer och mer kräsna blir de. Absolut. Jag tänker att när man har fått en upplevelse hos en leverantör, då förväntar man ju sig samma servicenivå hos alla andra också och blir besviken om man inte får det. Precis, och det är ju det. Man kan ju liksom hur enkelt som helst hoppa till nästa leverantör utan problem. Och en annan sak som vi också ser är det här med leveranserna. Leveranserna har en stor betydelse. Om det går snabbt, om det är säkert, ja då väljer man den leverantören. Och det är också det. Leveranserna blir billigare och billigare, i alla fall för konsumenterna. En e-handlare som erbjuder gratis frakt har kanske en fördel där. Men då finns det en utmaning i kostnadsbilden då. Att pressa kostnaderna för e-handel och leverans. Precis, för förut var det ju så att man kanske behövde handla för 500 kronor för att få gratis frakt. Nu erbjuder ju många att det räcker med att du handlar med för ingenting, 29 kronor, så får du gratis frakt ändå. Och det ökar ju de här småköpen även på nätet som man kanske inte gjorde förut. Och då blir det viktigare och viktigare med just det här leveranser och logistik. Ett intressant lager som man håller på att utveckla hos ICA. Det är ett högautomatiserat lager som man bygger. Och det här ska tas i bruk redan 2021. Ja, om 2 år alltså. 2 år, det är inte alls långt kvar. Och man har byggt det här tillsammans med Ocado. Eller håller på att bygga det tillsammans med Ocado. Det handlar egentligen om att det är små robotar som kör runt på ett rutnät och plockar varor från hyllorna underifrån.
Det ser ju fantastiskt futuristiskt ut med små robotar som rullar omkring. Ja, men visst gör det. Men det mest slående i det där, tänker jag, är att Ocado säljer också en e-handelsplattform till ICA som är integrerat med det här plocklagret. Så vi ser automation från kundorder till plockorder. Exakt. Så de erbjuder liksom hela kedjan där. Och det har liksom ICA taggat along på. En annan grej som vi ser mer och mer där ute är ju självkörande fordon. Och det finns ju redan där ute idag. Man har haft försök med självkörande bussar i Kista och nu rullar de i Barkarbystaden. Och de här, man ser ju att självkörande, ja men det finns där ute. Ja, och där tycker jag att det är väldigt intressant med de här mindre fordonen som rullar långsamt. Mm. För de som utvecklar fordon som ska ersätta våra personbilar med självkörande personbilar. Om man frågar dem så säger de att ja, men det är nog 30 eller 40 år fram innan det finns där ute. Och det handlar väldigt mycket om ansvarsfrågan vid olyckor. Exakt. Men därför tycker jag att det är så spännande med fordon som är mindre och långsammare. Jag har ju sett den där bussen som har rullat i Kista gången. Ja, just det. Och den går ju inte särskilt snabbt. Nej. Det gör den inte. Och då kan man tänka sig att det här kanske blir ett nytt sätt att leverera varor på. Redan så finns det en kedja med affärer i USA som heter Kroger Supermarkets där man gör försök just med självkörande bilar som kör ut dina dagligvaror till dig. Och hittills har man väl kört med de här vanliga Prius eller någonting. Men det finns även koncept för andra typer av självkörande fordon. Ett exempel är den här bilden som vi har. Som är en liten buss, eller vad man ska kalla det, som kör ut dina dagligvaror till dig. Och den ser mer spännande ut än en Prius. Ja, men visst gör det. Och det här är egentligen, tanken med den här är ju att du ska kunna liksom öppna din egen lucka och ta ut dina dagligvaror. Så den här kanske kör ut till 4 olika beställare. Och du kan bara öppna din lucka. Så det är också en säker leverans av dina varor. Mm. Ett annat jättebra exempel som faktiskt finns nu är Starship Technologies lilla självkörande robot som kör ut mat till faktiskt de kör på olika campus idag i USA på försök. Men man har även nyligen utvidgat det här till försök i London. Ja, alltså ute i det fria på utvalda delar av London där det är lite lugnare, men ute på gator och torg hem till folk. Ja, så du får din mat hem och kör med en liten robot som kör sig själv. Och det är inte bara Starship utan till exempel Amazon också på det här med små självkörande robotar som levererar. Men det är Starship Technology som ligger längst fram där just nu. Kanske ett partnerskap för Amazon? Ja, eller ett potentiellt uppköp. Ja. Amazon har ju muskler. De har ju muskler, för det är det vi ser lite grann här nu. Att göra de här investeringarna kräver ju enormt mycket pengar. Det är stora investeringar som man måste göra. Och man ser att de här stora företagsjättarna som Amazon, eBay och Alibaba, de har pengarna att investera i såna här lösningar. Och medan de investerar i sina logistiklösningar så har man också sett att mindre producenter faktiskt ingår i partnerskap med de här för att kunna leverera sina lite mer udda varor. Och det hjälper ju både Amazon att få in fler kunder men också de här mindre företagen att få ut sina varor. Så att det blir liksom en win-win situation där. Ja, och ett partnerskap där man tar rygg på någon annans e-handel och leveranslösningar. Precis. Och ett exempel på det här i Sverige är Mathem som satsar mycket på e-handel och leverans och vässar sig där. Och Clas Ohlson som gör motsatsen. De väljer att inte satsa på någon egen e-handel eller leverans utan de tar rygg på Mathem. Säljer genom deras e-handel, levererar via Mathem. Just det. Så det finns ju jättemånga bra exempel på det här. Och ett annat ganska roligt exempel är från Amazon. Som på den här bilden vi kan se är ett patent som de har ansökt om. Och det här är en egentligen heltäckande logistiklösning.
Så från man använder sig av kanske lastbilar, båtar, tåg som är traditionella fraktsätt, men den sista biten görs av drönare som släpps ut ur till exempel en container och får flyga hem till dig och leverera paketet. Wow, ja, det här känns väldigt futuristiskt, ja, men kanske verkligen. Lite längre bort. Men ja. Det här triggar ju lite tankar. En lastbil skulle till exempel kunna släppa ut små självkörande rullande robotar i ett bostadsområde för att göra hemleveranser. Och ja, då tänker jag också på potentialen i automation även på den administrativa sidan. I Ocado-exemplet, ICA där, så ser vi hur man kan gå från en kundorder när du som kund klickar på köp till en plockorder. Men med automatisk logistik, då bör det även bli en leveransorder i ett logistiksystem och en körorder i ett fleet management system som håller reda på en flotta med självkörande fordon. För fleet management system är inget nytt. Det har funnits i över 10 år i alla fall. Och varför inte vidare in i fakturering och bokföring? Så här finns det ju potential till helt automatiserad handel. Och då kan man sänka sina priser och fortfarande möta upp kundernas förväntningar. Ja, men verkligen. Men det här är inte för alla, för det här kommer ju såklart att bli väldigt, väldigt dyrt. Och därför så behöver alla företag som säljer fysiska produkter och vill göra det över nätet göra ett strategiskt val. Vill du haka på det här tåget, investera för att hänga med, precis som Mathem nu gör, eller är det snarare så att du borde göra som Claes Olsson och välja att fokusera på annat som är din kärna och låta någon annan partner hantera e-handeln och leveranserna? Det får man fundera på, tänker jag. Mm. Och Katja, här ser vi ju ett mönster som går genom alla. Hela, vi har en röd tråd skulle jag säga här. Ja. Det här med partnerskap, eller ja, hur? Men faktiskt. Och man kan väl säga att vi ser hur affärer går från att bli ett hemmabygge där man snickrar till ett legobygge. Där man bygger ihop affärer med partnerskap. För att snabbare komma ut på marknaden med nya kunderbjudanden. Eller för att kunna klara att göra saker på baksidan internt. Vassare än vad man klarar av att göra själv. Och som storföretag så kan man ju tänka att varje gång du vill göra någonting nytt. Så finns det antagligen en startup som kan göra det bättre än du. Och idag så finns det matchmaking-tjänster. Som hjälper storföretag och startups att hitta varandra för nya partnerskap. Lite som Tinder då? Ja, precis. Tinder för affärer. Härligt. Och en annan aspekt av det här, hur man som ett legobygge bygger ihop affärer, är för digitala affärer. Förut så snickrade du ihop din egen programkod väldigt mycket. Medan du idag plockar komponenter från någon annan och bäddar in i din kod. Men ser inte du lite som jag någon? Är det här säkert? Det finns definitivt risker med det här. Det finns ett ökänt exempel. En komponent som heter Leftpad som var inbäddad i väldigt många digitala tjänster. Och ändå så försvann Leftpad. Det plockades bort. Och många digitala tjänster bara dök ner, försvann över en natt. Så välj med omsorg vem där du samarbetar med, som du plockar komponenter av. Och när det är många företag som tillsammans levererar någonting till en kund, så behöver någon äga kunden och säkra kvalitet i hela kundresan. Just det. Annars blir det kanske lite kaos. Ja. Och så har vi vårt sista buzzword, också någonting som har gått igenom allt det som vi har pratat om tidigare. För alla möjligheter som vi nu har pratat om så behöver du fundera på vad det innebär för dig och ditt företag. Hur kan du använda de här nya teknikerna och företeelserna för att vässa dina tjänster ut till kunder eller vässa dig själv internt? Det handlar om innovationsprocesser och
Det ska vi prata om i nästa seminarium. Det ska vi göra. Innovation, innovationsprocesser, innovationsekonomi och riskhantering i innovation. Så vi hoppas att ni vill äta lunch med oss då också. Och jättetack för idag. Tack för idag.